Tjena vars allihopa. Vi har ett litet bekymmer här på klubbhuset. Det är nämligen så att KH Grip Grå har tagit slut. Inte bra alls. Den kommer in igen nästa vecka. Troligtvis på onsdag. Och för att liksom... Det är chefen som skäms lite. Så därför så tänker han att... vi lägger upp den på förbeställning. Men vi lägger upp den bara som tvåpack. Och tvåpacken kommer kosta 150 kronor. Det vill säga halva priset. Hoppas ni blir lite nöjda av det här och inte hatar chefen, säger vi. Jag har ju inget med det här att göra. Nej, det är ju chefens fel. Ja, vi hörs. Hej då!